Fortkörningsvarningen fungerar genom att vägskyltarna identifieras. Funktionen varnar föraren när hastighetsbegränsningen överskrids. Kameran identifierar vägskyltarna och jämför dem med navigeringssystemet och kan på så sätt hitta den tillåtna hastigheten. Den tillåtna hastigheten visas på instrumentpanelen och i siktindikatorn. Om hastigheten överskrids visas en varning för föraren. Om fartbegränsaren är inkopplad eller om det regnar föreslår systemet en sänkning av hastigheten. Föraren får också information om riskområden på instrumentpanelen och i siktindikatorn. Systemet kopplas in via multifunktionsdisplayen.